I was crazy enough to write this despite not being having a valid inspection, but I do not want to make any safety tests on this one. Still, my body down there from the disabled to have a working stop. Alltså den här hissen verkar ju vara i rätt gott skick ändå. Tillverkningsnummer 4768. Det var ovanligt. Eller serienummer kan man också kalla det. Har du skruvat loss en dörrstoppar? Ja. Allt montering där. Ja, titta på fan hur det går. Vad fan. Besiktningsman kommer få en gott skratt om den där. Kanske kommer med hissfel. Fan vad fort den här hissen. Fast nej, vi ska inte förstöra en sån här fin hiss. Nej. Med en ful dörrstoppare. Automatlarm. Huh. Ser du sådär? Jag tar fan slängd en del till stormen. Vi kör på. Varsågod. Va? Va? Säg inte att din jävla dörr stoppar och kommer åt någonting på vägen ner. Det måste den ha gjort. Ja. Snyggt jobbat. Ska man se om man kan lista ut exakt vart den har fastnat. Då måste jag ta på en till. Men då har du din mejsel med dig. Ja. Du kan spränga ner och kolla om jag kan ta fel så slipper du kanske. Jag följer med dig. Jag följer med dig.
Ausrichtung. Nu ska jag inte slänga ner något mer. Nej. Sträng hisskinnen och varsam. Använd icke hissen för nedfart. Varför det? Varför ska man ta trappen eller? Ja. Stäng dörren och grind väl efter in- och utgående. Använd knapparna enligt deras beteckning och låt sedan hissen stanna av sig själv. Minderåriga får ej beträda hissen själva. Mm. Ska du ut då eller? Nej. Okej. Håll i, jag ska... Där. Verkligen en stort glapp. Håll då. Det roligaste kan man göra så här nu. När man släpper den här lite... Det händer inte.